Hej, hej kompisar. Jag är här på Helsingborg Arena Cypher-mässa. Ska prova en dricka för er. Som heter 7-Up Franskeden. Jo, jag kan visa vad jag köpte den av. Här har jag köpt den. Candy Planet. De här killarna köpte den av. Så ser jag ut. Och så ser den ut. 7-Up heter den. Den är franska. Jag tror det är med... Det är med ananas och... Vad heter det? Jag vet inte vad det är för något. Det är en passionsfrukt. Ananas passionsfrukt är det. Finns väl inte att köpa i Sverige. Jag köpte den där. Ja, vi provar när de smakar. Ja, så ser den ut. Vi försöker öppna den också. Vi provar hur den smakar då. Den luktar gott. Den var faktiskt god då. Jag tyckte den var riktigt god då. 7-Up Chavo. Jag tyckte den var riktigt god då. Ja, jag rekommenderar den varmt. Och ni har en fortsatt trevlig kväll så... Om jag fortsätter trevlig väl. Den var jättegod. Nu kan ni få 7 av 10 betyg. Så ses vi när vi vill. Ha det gott. Hej hej. Kring inget på er.